Välkommen till oss på Ekovegetariskt kök. Vi ska titta närmare på hur det kan se ut i storköket och våra klassrum samtidigt som jag berättar mer om utbildningen. Jag heter Maria Svalin Sundfelt. Jag är utbildningsansvarig och huvudlärare tillsammans med Hasse Svalin. Utbildningen har också gästlärare i områden som surdegsbakning, grunder i matfoto, grundläggande näringslära och vild höst och vild vår. Här tittar vi in hos köksklassen Hasse och kökspersonalen i storköket där mat lagas från grunden till 140 lunchgäster varje vardag. Redan första veckan bekantar vi oss med begreppet relationsmat och gör våra första studiebesök. Vi har många intressanta aktörer på nära håll. Här finns små ekologiska gårdar, odlingskooperativ, kvarnar, grossister, spännande kök och koncept. Grunden i köksklassens praktiska undervisning är vårdningens luncher, storkökskursen brukar vi säga. Under storkökskursen planeras och genomförs projekt i köket kring olika måltider och evenemang under läsåret, liksom löpande individuella arbeten och kökslabb med till exempel fermenteringar. Och här finns också stora möjligheter för egna initiativ. Det här årets köksklass valde att planera och genomföra en pop-up-restaurang under vårvinterns festtema. Här ser vi menyn. Det är 12 rätters avsmakningsmeny. Utbildningen är bred. Vi tar upp många olika teman. Vi varvar teori med praktik och utforskar matens roll i stort och smått och ur olika perspektiv. Vi brukar säga att det är som ett smörgåsbord av områden. Under vårterminen fördjupar sig sedan varje deltagare inom ett eget intresseområde med ett specialarbete. Läsåret är upplagt som ett projektår i 3 delar med början, mitt och ett tydligt avslut. Den första perioden när läsåret börjar bekantar vi oss med varann och med platsen. Det är skördetid och mycket att ta tillvara. En del samlar deltagarna in från skog och mark. Vi närmar oss en förståelse för jorden, för myllan. Vi gör en djupdykning i matens, jordbrukets, kokkonstens, livsmedelshandelns, kökens och vegetarianismens tidiga historia. Introduktion i matfoto brukar ingå i läsårets första helgträff, då också hela storklassen möts för första gången. Den andra delen, läsårets mitt, börjar vid höstlovet och pågår till sportlovet. Det är den del av utbildningen som mest liknar ett smörgåsbord med många olika teman. I storkökskursen lär vi känna storkökets olika funktioner. Under perioden kommer certifieringar, näringslära och livsmedelshygien in. Vi utforskar matens historia under 1900-talet med särskilt fokus på folkhemmet. I köket undersöker vi vinterns robusta rätter. Vi sätter upp ett vegetariskt julbord och fördjupar oss i vinterns fester. Vi undersöker rummet som aspekt av måltiden. Vi tar upp koncept och begrepp som planetära gränser, social grund, mat som mänsklig rättighet, regenerativt jordbruk, resiliens, de globala målen och Agenda 2030. Får vi följa Hugo från storköket och matsalen till våra 2 klassrum, en trappa upp på Tallås. Den tredje perioden, läsårets avslut, har plats för redovisningar och reflektioner. Storkökskursen avslutas med att köksklassens deltagare genomför egna luncher. Vi riktar uppmärksamheten mot framtiden och engagemang för framtidens mat. Under den avslutande perioden lyfter vi blicken med globala perspektiv på mat och livsmedelssystem. Vi intresserar oss för koncept och entreprenörskap, lagar mat utomhus, tar tillvara den säsongens primörer och ogräs. I vårt yttre klassrum finns utrymme för klassen att dela måltider, fördukningar, en del workshops. Här och i vårt inre klassrum finns tidskrifter, facklitteratur och skönlitteratur som är relevanta för våra områden. I det inre klassrummet har vi plats för teoretiska studier, föreläsningar, samtal, diskussioner, film och grupparbeten.
När vi får frågan om alla våra deltagare måste vara vegetarianer svarar vi nej. Vi fäster oss inte vid kost eller kosthållning. Utbildningen fokuseras istället på matlagningen och på måltiden och på alla möjligheter som finns i det gröna växtbaserade köket.